Ja, kära vänner. Nu är det ny vecka igen. Mm. De tar inte slut. De bara kommer. Som på ett pärlband. Det blev alltid värre också. Otroligt. Mm. Men det är lite av ett stand då. Ändå någonstans i det här. Det är någon form av spelväxling i vardande. Det är det. Hur som helst, vi skriver väl den 19 juni 2023. Mm, det är ny vecka, det är måndag. Det är dags för ett måndagsmys. Ja, hörni. Vad ska det bli av allt? Vad är allt för någonting? Mm. Ja, just nu är allt ett... I alla fall till stora delar. Mm. Ett folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Men nu är det svårt för många också. Var inne. Mm. Det klickar inte riktigt så där alltså. Känslorna styr. Mm. Det är inget bra nu alltså. På många håll. Mm. Man får ta och försöka kallna lite innan man låter fingrarna löper över tangentbordet helt enkelt. Det blir lite fel annars. Mm. Man missar liksom det här med skogen för bara träd. Det är märkligt. Det blir förhärligt också sen när det kryper fram att det där var väl inte så smart kanske. Vi ska få några exempel på det här. Och sen är det nog så att det blir liksom ett fasbyte nu här. Vad det lider, det här gamla kommer inte vara kvar på samma sätt. Och med det menar jag kanske inte just systemet som sådant. För den delen, det är väl mer givet att det ska förändras. Men så att säga, metoden som det här har bedrivits på det här folkbildningsprojektet kommer att förändras lite grann. Mm, så är det. Och den här julimånaden som står för dörren. Mm. Det verkar vara spännande. Vad kan det bli av allt det här, tror jag? Mm. Jag undrar. Det gör jag faktiskt inte. Nej, det verkar gå ihop så här. Mm. Det roliga är med troll. Mm. De reagerar så konstigt när de inte har en instruktion, en manual att följa. Nå, tacka. Och pilutta. Ja, men det kan ju vara så ibland. Man vet ju inte. Ni ska ha det största av tack som alltid för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och det största av tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Satellit. Jag sjöng till Gärdestan. Mm. Ja, det är lite märkligt nu kan man tycka. Många verkar bli stressade över att det inte händer någonting. Det går i stå. Mm. Men det kanske är på så vis att ställtiderna kräver lite grann nu också. Mm. Så kan det ju vara. Faktiskt. Ja. Man vet ju inte. Nej. NATO. Turkiet. USA. Sverige. Mm. Konstigt. Soros. Junior Soros. Mm. Open Society Global. Fanny Wallenberg. Mm. Ja. Det är ju... Stoltenberg, han är ju en lite sådär... Ja, vad ska vi kalla för? Lite spefågel nästan. Mm. Och NATO motsätter sig frysning av konflikten i Ukraina och världen på ryska villkor, säger NATOs generalsekreterare Stoltenberg.
Och säger väl med det ingenting eftersom ryssarna har väl inte statuerat så här mycket till villkor i alla fall. De har redan fått förhandla i alla fall om. Dessutom enligt honom diskuterar inte NATO-länderna inför toppmötet i Vilnius i juli. Juli den formella inbjudan av Ukraina till alliansen. Ja, konstigt alltså. Och att motsätta sig något som Ryssland inte ens överväger som ett seriöst alternativ, det är ju, ja, det är bara vad det är på något vis. Och det här beroendet som Peter Wolodarski tog upp idag i Dagens Nyheter om Rysslands beroende av Kina. Börjar bli lite löjligt det där alltså. Vladimir Putin påstår att relationerna mellan Ryssland och Kina verkligen blivit närmare de senaste åren. Och för det första är det himmelska imperiet en strategisk partner och handelssamarbetet med landet är utan tvekan ett räddande halmstrå för Moskva. Naturligtvis är Ryssland tacksam mot Kina för dess hjälp i tid. Putin kan inte heller låta bli att erkänna att hans land är något beroende av Kina. Men är Ryssland verkligen den enda makt som förlitar sig på Kina? USA och andra västländer har lite beroende av kineserna i alla fall då. Kanske till och med lite mer än vad Moskva har. Verkar inte lite så? Ja. Det är speciellt alltså. Putin påpekar att tillväxten i handeln mellan Kina och staterna i euroområdet är högre än mellan Kina och Ryssland. Men EU försöker avleda uppmärksamheten från det här faktumet och säger att Moskva inte kan klara sig utan Peking. Det här är tydligt och distinkt hån mot de europeiska länderna. Putin känner dålig vilja från EU med liksom, ja, konstigt alltså. För närvarande i Kinas centrum för den globala tillverkningsindustrin, vilket land skulle våga säga att det inte använder kinesiska produkter? USA som för ett handelskrig med Kina och inför sanktioner mot kinesiska företag är också beroende av landet. Som ett resultat av de här handlingarna lider de själva nu alltså av dem. Ju mer press Washington lägger på Peking, desto mer begränsar man tillgången till högteknologi. Därför måste man med himmelska imperiet utvecklas i det här området på egen hand. Men det är inte något som USA vill då alltså. Nej. Dessutom är många amerikanska affärsjättar redo att samarbeta med Kina. Och Elon Musks och Bill Gates besök i Peking är ju bara liksom ganska tydliga tecken på att det här är nog money, liksom pengar, business, vinstmaximering snarare än någonting annat. Ja, det där är ju konstigt alltså. Hur det här ska kunna sluta? Ja, vad ska man säga? Och så börjar man ju prata om den här liksom påminnelsen om vad som ligger bakom oroligheterna i Ukraina. För ni minns väl nyligen vad Lindsey Graham sa när han träffade Zelensky. Och det kan man säga var väl kanske med en av de mest imbecilla tolkningarna av det här. Jag trodde faktiskt att det hade framgått på alla håll att det där var ett hopklipp. Det var regisserat det där klippet. Och vad hände sen? Vad gjorde Lindsey Graham för något då? Då sålde han ut John McCain. Tänk, jag tror vi har sagt det några gånger, men nu är det klart att en del hinner inte lyssna och tänka efter på vad som sägs alltid. Men jag är säker på att de senaste mysen har tagit upp det här flera gånger. Vi har till och med tagit upp den här jävla båten John McCain. Telekrigsmiljön där. Conny var väldigt noga att tala om att en sån båt krockar inte med tankfartyg. Nej, de får inga tankfartyg i sidan, det händer inte. Nej, men det är inte konstigt. Och det här han sa då, vi har aldrig betalat så här mycket pengar, de dör mycket ryssar som helst, vi har aldrig gjort någon bättre investering. Och så där drog han ju till mig då, lät det som, ja. Men det var väl liksom taget ur sitt sammanhang. Och det går liksom inte bara att sitta och skräna nu i det här läget. Det är ju det. Och för att det inte ska fortsätta så kommer det att bli förändringar. Så är det också. Faktiskt.
Och man kan säga så här att det blir nog lite mer av det här skomakare liksom på lästen. Det vill nog till att man kan gå ordentligt när man ska ge sig ut och springa. Så tror jag de har räknat ut det. De som ligger bakom den strategiska delen av den här opinionsbildningen. Jag tror det. Jag tror att reflexiv kontroll är inblandat också faktiskt. Det är alldeles för många som glömmer att läsa det finstilta eller kontextuella nu. Det är bara så. Vad ska man säga? Att inte Lindsey Graham har varit insyltad i det här från början, det är som jag säger alltså. Det där med Josef Dan får det fan inte att leka med. Det finns en anledning till att han sitter där han sitter, det är alldeles säkert. Om man är aldrig så stacklad så är ingenting som förhindrar att hans intellektuella kapacitet inte går av för hacker. Han vet att väga orden. Och det blir alltid någonting, en fadd smak i munnen liksom när människor som knappt förmår använda skriven text alltså ska ge sig på att döma. Det har nog tänkt till en hel del alltså. Hur var det där med man skulle svära in den här högsta domstol, alltså justitierådet på svenska då, Brett Kavanaugh. Vad var det Lindsey Graham förhörde honom om för någonting? Vad var det för någonting? Och alla som håller på och uttalar som en det ena och en det andra här nu, de måste ju ha svaret på det, annars skulle de ju inte uttala sig. Eller hur? Det var väl så va? Det måste till skarpare tankar överlag. Just nu är det tid för konsolidering av det allmänna medvetandet. Det är spretigt och fladdrigt. Vet ni vad? Jag vet inte om det stämmer där, men jag såg någonstans i alla fall att det var fars dag. Det tror jag inte på heller. Alltså, jag kollade aldrig upp det. Jag har haft massor med konstiga saker. Jättekonstiga saker. Som liksom sitter ihop med det här ändå på något vis. De här 10 dagarnas tystnad eller mörker, darkness, inga bilder, inget ljus. Ja, man vet ju inte. Och det som är signifikativt för det här typen eller sättet att resonera, det är oftast det där med att det är i termer av pengar alltså. Och om man nu inte har fattat det att man inte ska skylta med att man är så intresserad av pengar. Ifall man inte ska bli uppmärksammad för det. Det är ju liksom så. Och det är nog inte så mycket, handlar nog inte mycket om det här med swish och sådana där grejer. Det tror jag inte. Utan det kan nog nästan alltid mätas ur så att säga den utlevererade kritiken mot andra i det. Det brukar vara där man mäter det eller sånt. Men det är klart, det är ju som det är. Ja. Och underlivsporslinet säger fel och säger God save the queen. Jag vet inte. Diskussionen kommer ju upp, Sky News Australia. Om Joe Biden verkligen har de rätta intellektuella åthävorna på plats. Eller är det något annat som sker här nu? Jag vet inte. Konstigt i alla fall. Konstigt. Verkligen. Och
Ukraina har pausat sin motoffensiv och jag vet inte vad man egentligen ska säga. Den ukrainska motoffensiven i våroffensiven går så in i helvete bra, säger Reina, att de väljer att pausa den helt enkelt. Det går för fort alltså. Alternativet enligt experterna är att de kanske inte ens har startat. Jag tror de har fikapaus där de broderligt delar runt lite Marabou till kaffet, va? Tror då Reina, men jag vet inte. Reina, han är ju som han är liksom sådär. Han tycker ju om att köra en gul traktor bara. Mm. Sådär alltså. Ja. Enligt ISV kan det alltså vara så att de inte ens har börjat alltså. Och allt fler experter gör bedömningen att Ukraina antingen pausar sin motoffensiv eller inte ens inlett den på riktigt ens, i tankesmedjan Institute for the Study of War alltså. Ja. The Economist säger att det pågår ett schackparti mellan Ukraina och Rysslands armé för att försöka locka fram motståndarens reserver. Nej, det gör det nog inte, utan i svenska medier eller västerländska medier pågår en massa informationsflöden som ja, men lite sådär kanske de är faktiskt, inte sådär jättehundra i alla lägen. Nej. Ja, samtidigt konstaterar ISV den 18 juni att ukrainska anfall pågick inom minst 4 sektorer vid fronten. På måndag morgon den 19 juni kom också uppgifter från ukrainska försvarsministern Anna Maljar om att den ukrainska Tavrisgrupperingen på 2 veckor har avancerat 5 kilometer. Mm. Zaporizjzja-området har totalt återtagit 113 kvadratkilometer territorium. Mm. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om det här. Skrattretande är väl bara förnamnet. Mm. Det får man nog säga ändå. Ja. Det här är speciellt. Speciellt alltså. Mm. Faktiskt. Och Elin Jönsson går all in helt enkelt. Här utbildas anfallsstyrkan för med träningsbasen i Ukraina. Mm. Ja, jag vet inte. De kanske har något körschema de kan redovisa också för säkerhets skull. Alltså. Ja. Det är lite sådär, du kan inte vänta på en order. Du ska inte vänta på en order för fan. Du kan ju tänka, varje krigare måste kunna tänka själv, vad blir instruktörens hårda svar. Ja. Och det kan ju kanske gälla andra än svenska soldater, eller på sig, ukrainska soldater. Och Conny som skrev att det var andra än ukrainska soldater. Ja, jag vet inte. Ukraina kan ha pausat motoffensiven alltså. Och 7+3 blir 10 alltså. Nu pausar Ukraina det här och det kommer inte att se någon offensiv under de närmsta 7 dagarna, säger Margot Grossberg, chefen för det estniska försvarets underrättelsetjänst. Att de här jävla underrättelsetjänsterna är mer i medierna än någon annan nu för tiden. Det är konstigt. Det är konstigt. Faktiskt. Och sen var det ju uppehåll där på något vis, va? Det var det ja. Sändningsvart. Eller så där kanske. Var det bara... Ja. Messen jag hade några på hörde jag i alla fall. Så hörde jag. Och sen var det något med mer också, va? Ja, jag vet fan. Konstigt i alla fall. Och det här ryska luftrumsövertaget skapar problem alltså. En rätt så där speciell detalj i sammanhanget i... Det är ju liksom det här med språket. Mm. Ja. Ryssland har omplacerat 20 attackhelikoptrar till Berjansk, Svarta havet, säger engelska medier. Genom försvarsdepartementet då. Mm. Eller tvärtom kanske. Ja.
I den ständiga kampen mellan flyginsatser och motaktioner är det troligt att Ryssland har fått ett tillfälligt övertag i södra Ukraina, särskilt med attackhelikoptrar som använder robotar med längre räckvidd mot mål på marken, skriver departementet. Enligt ukrainska soldater på plats har man stora problem med helikoptrarna eftersom de har inget effektivt sätt att skjuta ner dem från marken alltså. Inte skjuta på helikoptrarna med sig själva på marken. Alltså, så kanske de menar istället. Ja. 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 Det är väl som det är helt enkelt. Och det måste gå som det går alltså. Här hittas en miljard falska dollar. Det är naturligtvis tullkriminalens underrättelsetjänst som har börjat jobba. Och det blir ju helt annat om man inte jobbar. Så. Ja, tänk att de kom på det till sist ändå. Så tokigt. Ja. Så tokigt, så tokigt, så tokigt. Ja. Ja, det vet man aldrig vad det ska landa i för någonting. Svensk militär ska kunna sättas in i 6 NATO-länder. Hur ska man väva ihop de här grejerna? Hänger de ihop överhuvudtaget? Jag vet inte. Men militär hjälp. Vad sa man för länge sedan då? Länge sedan när då arméns flotta, då sa man i alla fall sådär att flottan underhåller fienden till militärhjälp och anländer alltså. Vadå det? Vadå det? Konstigt. Det är alltid fascinerar mig det här svenska flottans reservofficersregister. Det förekom jag en gång, det gör jag faktiskt numera också faktiskt. Sådär. Så det, ja. Men det gör inte alla. Nej. Konstigt. Det måste varit kärva tider de här. Runt 12-13. Det måste de inte ha varit det. Och de mycket saker som blev tråkigt då för många. Sämsta dagarna i livet och yrkesverksamma livet eller vad, jag vet inte. Kan det väl vara kanske då. Men om man ska förstå allt det här. Så får man göra så omaket och gå ner lite på djupet också. Ja. Sker det nog. Ska man åstadkomma en förändring får man nog anpassa sig lite också till omvärlden. Annars lär man inte nå fram då, man säger. Nej. Ja, jag vet inte hur man ska... Ska vi ha en massa såna här mystiska förband som åker runt i andra länder och egentligen bara gör saker som vi inte vet om och vi inte kan kontrollera. Men det är för det större goda. Det är. Ja, jag känner, det känns som att det skulle kunna finnas utrymme för lite militärpolisordning i de här sammanhangen. Faktiskt. Det verkar vara lite så. Undrar om en sån som Lindsey Graham är hemma på den banan. Kanske han är då. Ja, speciellt alltså. Och imorgon tisdag släpper Niklas avsnitt 4 av Kompassen i stormens öga. Det handlar om opinionsbildning och media som maktmedel. Det blir morgondagens lilla alster. Och 90-åriga Solveig, första kvinnan i Norden att få 7:e dan i judo. Och det var ju Ann då från Södra judoklubben som, hon har 6:e dan. Som, ja, och det här var lite roligt det här med judon faktiskt. För Khabib Nurmagomedov, han sa ju att han är hälsovård. Vilken OS-sport han helst ville vinna, så han helst ville vinna judo. Det var 167 länder, det var en sån bred representation över planeten. Konkurrensen är rätt hård då,
i det sammanhanget. Och det här var lite skojigt här, för 90-åriga Solveig, första kvinnan i Norden och på sjunde dagen i juni, då har ju hon hade sjätte dagen innan då, det har Ann också då. Och tydligen på TV4 var det då någon reportage då på TV:n och sådär. Och det jag kan ju tycka liksom att det finns ju en rätt så att säga bra grej med att behålla rörligheten och spänsten i kroppen. Sen säger inte jag att judoförbundet är exakt fläckfria när det gäller då det här med hanteringen av det som inte är grenspecifikt för själva judoutövandet, utan det är som alla andra sporter, va? Det har kommit lite bäft, eller det har inte kommit i kapp i alla fall, så kan man säga. Nej, men det är klart att det blir bättre där. Men genast dök upp massa troll i tråden när jag la upp det där. Jag tycker annars det är en ganska trevlig grej att folk kan vara 90 år liksom och gymnastisera lite och jag menar, det är klart att det inte är slängkryss och såna här grejer nu. Men å andra sidan, folk i den åldern, de håller inte på så mycket med det i övrigt heller, så det kanske inte spelar stor roll. Nej. Men det biter liksom på något vis. Och Khabib där också. Just det. Vladimir Putin. Sankt Petersburg. Konst. Sitter det här ihop? Ja, jag tycker det var roligt faktiskt. Solveig Malmqvist Bennerström, 90 år, första kvinnan i Norden, tar hon sjunde graden av svart bälte i judo. Grattis, säger vi alltså. Och det känns overkligt, säger hon till P4 Stockholm. Ja. Det var väl rätt så speciellt tycker jag också. Men jag tycker det var jättebra faktiskt. Det tycker jag definitivt. Och det säger ju en del om hur man kan se på sig själv och tillvaron i det där. Det är viktigt alltså. Det är en stor grej över hela saken alltså. Det är det. Ja, och det här med Ryssland och organisationer och projekt att stödja för att hjälpa Ukraina. Jag vet inte, det är jättekonstigt. En lista över företag och varumärken aktiva i Ryssland som ska bojkottas. SE Liv Ryss Russia. Det inkluderar exempelvis Philip Morris som äger Swedish Match med snus, Pepsi, Danone, Nestlé. Nescafe, Suegas, KitKat, After Eight, Mars, Snickers, Twix och så vidare, så vidare, så vidare. Jag vet inte, det är jättekonstigt. Men det kanske spelar ingen roll. Det går stappligt överallt. Nu. Här snubblar den norska kungen efter båtturen. Ja, det verkar konstigt alltså. Ja, vad ska vi säga? Sveriges riksbank trycker sina sedlar på Malta, ja. Ukraine, ja. Spelbolag, Malta, tvätta pengar. Det kanske inte bara är den libanesiska centralbanken som håller på med vidlyftigheter. Nej, det tror inte jag faktiskt, det tror inte jag är. Det kan nog finnas några till. Ja, faktiskt. Blackout day när det är fars dag. Konstigt alltså. X22 har uppehåll också. Ja, det är ju festligt värre kan man säga. Och den här Raffensberger, han som inte ville plocka fram de där rösterna
till Donald Trump. Vad är det för typ egentligen? Jag vet inte. Han verkar gilla Dominion. Mm. Vad hette den där då? Det fanns inte någon sån här brittisk Maloch Brown, va? Så var det. Ja, det här är ju väldigt, väldigt konstigt alltihop, måste jag säga. Det börjar komma ut, alltså. Vittnen från USA ska närvara i salen i Lundinmålet. Dagens juridik idag. Konstigt. Det verkar på något vis som att de är ute efter någonting här. Gör inte det? Jo, det gör det. Bestämt. Bestämt gör det. Verkligen konstigt. Madame Heinonen skriver, hon känner ett visst tvivel på det svenska rättssystemet, men vi får nog se framöver vad det här egentligen går för. Ja, så är det nog faktiskt. Det kan ju vara så. Kan det vara som med de här prejudicerande historierna? Som att Donald Trump till exempel med ganska stor fördel ser ut att kunna krypa in i finkan en stund. Alltså, för att se till att inte någon annan kommer loss på det. Fälld i första instans måste han nog bli i alla fall. Det är svårt att se att det inte går att, undvika. Lite speciellt det där kanske. Och Putin lovar att fängsla alla som bränner Koranen och gör dem skyldiga att avtjäna sina straff i Ryssland med muslimska regioner, i muslimska regioner. Och det här är ju från den här Rare Foundation, och det är ju liksom inga så knivskarpa analytiker, det kan man jävla inte påstå alltså. Nej, det är det ju inte. Man kan ju säga så här då, vem är det som har implementerat den här sunnisekteristiska extremismen överhuvudtaget på planeten? Och så vidare. Hur hänger det här ihop? Det är konstigt. Det är konstigt. Eller inte. Och det här med sharia. Men svenska folket har ingen delaktighet i det här som låter det här ske utomlands. Ingenting, nej. Ja, jag vet inte. Vi får väl se. Och det kan man ju ha svårt att förstå de här grejerna, men alltså, man får nog se över det här med religionen nu, tror jag. Det tror jag är dags för det. Och förstå liksom att de är på en nivå, de människorna som, ja, vi säger så här, de där 80% är 80%. Så är det. Ja, och mäktiga ägarfamiljer får kritik, roten till problemet, inte roten till det onda då, som man brukar prata om i fallet Mellanöstern. Och Albright har under lång tid granskat jämställdheten i svensk näringsliv. Nu riktar stiftelsen med grundaren Sven Hagströmer hård kritik mot några av Stockholmsbörsens tyngsta ägare, finansfamiljen Wallenberg och en Douglas och en Schörling då. Ja, då är roten till problemet, de vägrar att ta ansvar. Men som vinstmaximeringsintresse betraktat förstår jag inte riktigt hur man får för sig att vad fan kommer samhällsansvarstagandet in i bilden? Vad är det för jävla dumheter? Det är väl aktiebolagslagen som gäller om det bedrivs i aktiebolagslag, antar jag. Vad är det annat för jävla dravel? Det är ju konstigt alltså varför man skriver så. Kan det vara för att folk ska upptäcka det? Eller kan det vara kanske? Möjligen. Isbjörnar störde polarforskare 30 gånger också. Ja, var inte de utdöda snart, de här isbjörnarna? Eller hur fan blir det här egentligen med någonting? Ja. Och hela den här klimatgrejen verkar ju sitta på huvudet nu. Dessutom ovanpå allt annat elände. Ja, konstigt alltså.
Och ja, i dagarna fyller Henry Kissinger 100 år. Han borde firas i en fängelsecell. Så fick man inte skriva förut, det gör man nu. Konstigt alltså. Mm. Speciellt. Ryssland kan ännu angripa alltså. Ja. Ryssland har fortfarande förmåga att genomföra militära operationer mot Sverige. Trots engagemanget i Ukraina. Det skriver försvarsberedningen i en rapport som publiceras på måndag enligt en uppgift till SVT Nyheter. Ja, det ska bland annat handla om flygstridsmedel, sjöstridsmedel och kärnvapen. Frågan om använda dessa mot Sverige beskrivs som intakt enligt källorna. Mm. Rapporten är en tydlig signal till Ryssland. Nu biter vi ifrån med skrivningar som är skarpare än någonsin, säger en av personerna bakom. Jaha. Ja. Det är ju fantastiskt tycker jag. Och som sagt, Peter Wolodarski. Mm. Ja. Jag vet inte. Det där är lite konstigt faktiskt. Det är väldigt konstigt. Mm. Ja, hörni ni. Vi sitter ju lite på stå. Jag får inga bilder och inga länkar när ni skickar mest varje längre. Mm. Ska se om den nytillkomna här kan hantera det där lite grann. Mm. Ja. Som sagt, det här med att försöka göra kupper. Vitryssland, Lukashenko. Oh, är det ICA eller CIA i det frågan? Ja, mm. Oh, nej jag vet inte. Ja, kära ni. Det är allt märkligt. Och Douglas MacGregor. Mm. Som sagt, det lanseras några olika demokratalternativ. De försöker väl samla upp det där i den mån det ens är möjligt att göra det i någon sammanhang. Ja. Vi får se helt enkelt. Och har man sett om inte Leax i Köping åkte på en blåsning också? Just det företaget av alla. Vi får väl se hur det går för facket där. Mm, om inte de kan bita ifrån lite där. Man vet ju aldrig i de här sammanhangen. Nej. Konstigt. Mm. Verkligen märkligt alltså. Tycker jag. Mm. Ja, vad ska vi säga? Mm. Greta Thunberg tog studenten med toppbetyg. Hon var visserligen inte i skolan, men hon har i alla fall tagit med toppbetyg. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Det är mycket, mycket speciellt nu, det måste jag säga. Mycket, mycket, mycket speciellt. Och det kommer bli bra mycket mer speciellt och ganska snabbt också. Mm. Så är det. Det sades ju det att de här... tribunalhistorierna här. Mm. Juli. En vecka. Give or take. Ja. Kan man väl säga. Mm. Ja, det är bryttid. Det är bryttid. Så är det. Mm. Mm. Mohammed bin Salman, ja. Mm. Oljepriser. Ja. Korstabulering. Hur vet man vad som är viktigt, liksom? Och det ena eller det andra. Mm. Nej, och Carl Bildt har varit på födelsedagskalas också. Ja. Och Henry Kissinger.
Ja, det är väl så där kanske. Jag vet inte. Låter ingen vidare. Kan jag inte säga att jag tycker faktiskt mycket speciellt just nu. Och ja, det är ju lite desperation i luften. Det kan man i alla fall säga. Och ja, hur ska det gå? Det kommer nog bli jättebra. Men jag har känsla av, alltså, det kommer bli, jag hoppas jag har fel, alltså, men det kan nog bli 3-4 dagar, alltså. Sådär. Jag hoppas det är jobbigt. Jag tror det står på. I alla fall så hoppas jag det. Ja, som sagt, vad ska vi säga mer om det här? Ingen Grammy till musik gjord av AI, liksom. Ja, jag vet inte. 4 städer i dragkamp om Eurovision. Hägglunds och Örnsköldsvik är en av dem. Ja, så kan man ju. Svenska musikundret och... Nej, jag vet inte fan, alltså. Ja, det är ju liksom bara mer av samma sak nu. Det blir ju billigt. Och det är ganska lik Göteborgs stad, den här loggan de har i Galicien. Ja, och det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Ja. Ja, och ex-toppmilitärspionen kunde stoppats tidigare. Men det här har varit i säck innan det kom i påse, så det kunde det inte alls ha gjort. Nej. Det är ingenting som har hänt som inte har varit meningen. Nej. Lite värt att fundera på faktiskt. Ja. Ja. Och JP Morgan. Epstein. Ja, nej, jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Det är bedrövligt och ingenting annat. Faktiskt. Och Putin har inget behov av att använda kärnvapen, säger han. Nej, det är ju det. För frågar han, vad heter han? Vad fan heter han? Ja, där brukar jag hänga ihop med Sassersson. Och Lars Bern heter han. Ja, han kan en del av det. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt sådär. Det har ju varit en helg, men det har ju å andra sidan varit liksom... Det är lite udda nu, alltså. De här yvigheterna och färgkaskaderna som håller på nu. Som det här med Lindsey Graham till exempel. Så går det inte att hålla på. Det kommer aldrig funka. Det är bara så. Det är dags att tänka lite på det här, alltså. Och jag tror vi inleder så här kort idag, den här måndagen. För att försöka få lite ordning på alla telefoner och datorer här nu. Det känns som att vi ligger i det, i den fasen, om jag uttrycker mig som så. Att det är det som ska ske nu. Det har varit rätt mycket påbud i de sammanhangen i det här. Så att, Och nu är mycket av det som sker. Det är ju sånt som... Det beror ju nästa skede, så att säga. Ja, märkligt. Mycket speciellt faktiskt. Ja, kära vänner. Vi kan ju köra imorgon också i och för sig. Då, men jag tror vi behöver en
Så jag tror det pekar lite grann på något vis på att det kommer hända grejer. Och sen blir det jävla väsen då över hela juli. Mm. Och sen ett par veckor in i augusti. Ja, då är det väl informationsmöten både här och där skulle man kunna säga utan att överdriva. Ja, så är det. Så är det. Men ja, om inte vi hörs imorgon så syns vi väl på onsdag då. Och med det så ska ni ha det största tack för allt ni gör. Ni är fan världsbäst och det här kommer bli bibliskt. Så en trevlig måndagskväll på er alla. Så hörs vi senast onsdag.